Följer du Spit & Chiclet så det är gänget någonting? Ja, jag har sett dem på Twitter i alla fall. Så har jag sett när de kör golf där med stjärnorna här inne väl. Just det. Såg den här Ryan Whitney. Var en av dem som twittrade lite och tyckte eller trodde här att du skulle gå tvåa då? Det är klart det är kul att höra. Det är bara självförtroende egentligen. Det är ju många liksom fina lirar liksom, så att det kommer vara svårt, men det är inte omöjligt. Du bor nära hallen får man säga. Ja, vi gör. Vi har promenerat ett par, tre minuter bara. Ja, exakt. Det blir 150 meter eller 200 meter härifrån bara, så att, ja. Det är dröm. Att jobba med träning, det är den här ytan. Leo Karlsson har på kort tid blivit en av Sveriges största talanger. Färjestadsprodukten flyttade till Örebro och fick sitt genombrott och snart ska han visa upp sig på den största scenen för juniorer när JVM avgörs i Halifax på den kanadensiska östkusten. Örebro har 1-0 i spel 5-3. 18-åringen toppar juniorernas poängliga och har fått en riktigt fin start. Han fyller 18 år samma dag som juniorkronorna ställs mot Österrike i JVM-premiären. Du är från Karlstad såklart, uppvuxen där och uppvuxen nära ishallen va? Ja, väldigt bra. Det är nästan samma som jag. Ja. Varför blev det Örebro då? Jag kommer ihåg att jag kom ner hit på ett besök i ett ganska tidigt egentligen. Så då kommer jag ihåg att det var ju fina faciliteter. Bra liksom, tränare och så. Jag kommer ihåg att jag fastnade ganska fort för det när jag var här, tror jag. Så vi, liksom väldigt fort. Så att det var ganska enkelt val ändå till slut. Och sen fick du göra första målet i SHL mot Färjestad i Karlstad. Ja, det är sjukt kul. Hur var det här för sen? Ja, det är kul för det var ju många från familjen som har kollat klart. Kom och måla var ganska inget snyggt mål egentligen så, men det var ändå att jag fick in den, det var kul såklart. Om du får beskriva dig själv som spelare då, hur låter det då? Jag är en stor forward som har kvar sina händer och spelförståelse sen jag hade liksom innan jag började växa liksom. Så nu är jag väl ändå en liksom, jag kan man säga en liksom power forward fast mer skickligt än power ibland typ. Om du får jämföra dig själv då med någon spelare som är lik dig, vem är det? Ja, men i NHL så skulle jag säga att det är Kopitar. Han skoptar i Kings där. Samma spelstil, ganska stora båda två. Täcker puck bra. Inte översnabba så, men ändå ganska snabb också liksom. Jag nämnde ju det tidigare när vi pratade om draften och att folk pekar ut dig som väldigt, väldigt högt här nu. Men du var ju någon också som beskrev dig som en ung Mats Sundin. Hur är det att höra de orden? Ja, det är kul såklart. Jag såg inte så mycket på handslag när jag växte upp där. Jag tror han slutade där när jag spelade. Ja, exakt. Men klart, han är ju liksom en ikon såklart, alltså i Sverige, eller i Toronto och NL också. Så det är bara kul som han, verkligen. Ja, här håller jag till. Jag är inte i sån. Har du stort basketintresse eller? Ja, men det är kul tycker jag. Jag gillar att följa liksom, inte lag men spelare så. Han är rolig att kolla på, kommer jag ihåg. Kolla på han sen när han spelade i high school liksom. 2015 typ. Så han är en liksom skön person på plan och av plan. Det är därför. Vad har vi för tröja här då? Här sen förra året, då vi fick hem. Nummer 10, en säsong bara. Men... Ja, exakt. Tian fick du bara, eller? Ja, den fick jag. Ja. Fick jag, inte välja egentligen. Varför blev det 91 i år då? Ingen bra anledning egentligen. Det tyckte jag var snyggt. Det var inget annat egentligen. Bara liksom snyggt nummer egentligen. Får lägga ner puck. Var i rörelse. Ta upp den snabbt på andra sidan. En spelvändning, en tänkt spelvändning i match. Och det här går två vägar. Vår balans i spelet. När vi har den, då kommer vi per automatik få den här ytan på ett enklare sätt. Vi har aktivitet på bortre back. Vi har det spelet. Alternativ, att han fortsätter jobba med den. Han ser det, hoppar in på kasse. Vi har backväxeln. Kommer. Vi spelar. Vi har trycket på kasse. Och vi testar den ytan. Säger du om faciliteterna, omklädningsrummet då? Nej. Utrymmena som jag har då? Ja, det är perfekt. Det är inte för stort men inte för lite liksom.
tycker att det blir bra liksom gemenskap. Om det är liksom, ja, men perfekt size liksom. Ja, man ser liksom omklädningsrum kan ju vara ganska stora, men ni har det ganska tajt. Ja, sagt, det är ganska tajt, men det är perfekt tycker jag i alla fall. Just det här ni käkar varje dag eller? Ja, det är det. Sallad, allt sallad. Extra mycket nu. Såklart. När du är och filmar, vet du. Men hur ser dagarna ut så här när ni kommer till hallen och så? Käkar ni frukost där uppe också eller? Ja, sagt. Vi brukar väl starta runt 9 ungefär. Det blir väl att man käkar frukost runt 30. Sen bara byta om direkt och sen är det fys typ. Sen är det väl fys och is. Sen har vi lunch då så här. Sen är det dagen färdig egentligen. Ja, men hur är det att vara Leo Karlsson just nu då? Ja, men det är väl lugnt och skönt någonstans att säga. Egentligen. Fokusera liksom bara liksom nu, alltså nu på nuet egentligen. Det är väl lite snack och så här med kanske liksom den här klubben också, såna grejer som. Men inte för mycket nu i alla fall. Så det är lugnt och skönt tycker jag. Hur mycket hänger du med liksom i snacket kring draften och sådär då, sett till rankingar och allt sånt som sker? Ja. Alltså man ser väl det som folk skickar till mig egentligen. Det är inte så att jag liksom så här, liksom så här söker upp det liksom varje dag och kollar liksom bara om det är någonting liksom nytt och så. Det är bara att jag liksom kollar mest på det som folk skickar till mig liksom, och så. Så jag hänger riktigt ut. Är det polare och sådär då som skickar? Ja, det mest, kan det vara. Det är mest polare och sådana som håller på och driver lite. Någon som har läst något kul där borta? Ja, exakt något sånt. Ja. Den här hösten då, hur har den varit för dig? Rolig. Man kunde inte förvänta sig att det skulle gå så här bra som det har gjort nu i början ändå. Så att jag började bra där på första gången och sen har jag bara hållit i det enklare, så att säga. JVM närmar sig nu också. Vad är det för tankar och känslor kring det då? Njuta av liksom, av upplevelsen. Det är ändå i Halifax kan liksom. Så det är ingenting att klaga på egentligen. Hur ser du på just den biten då, att det är i Kanada och att det kanske kommer vara 11-12 000 kanadensiska fans som kommer stå på andra sidan. Och ni spelar i Kanadas grupp, så det kommer säkert vara mycket folk på alla matcher för. Ja, det kommer kul. Ny upplevelse ändå. Det är liksom bra fans här såklart. Men det kommer ändå vara liksom bara liksom, kanadensare är ju ännu mer, lite mer galnare tror jag. Så att det är speciellt när jag möter Kanada där i gruppen kommer det vara sjukt bra tryck tror jag. Har du haft någon kontakt med Alexander Sten? Ja, men jag har haft, inte på telefon och sådär. Han var med där i somras. Så var med lite när vi var iväg där i Finland. Så har man snackat lite med honom så, men inte så mycket med det faktiskt. När jag får in en sån kille bara i en stab och har jobbat med förstås. Han har ju varit med och varit i Stanley Cup bland annat. Right. Ja, men rutin skulle jag säga det mesta. Han liksom vet ju vad man ska göra i vissa alltså, i alla situationer liksom. Det märks mycket som alltså, när man är runt alltså, när man är runt och så. Så att ja, men det är viktigt tror jag att finna. Verkligen. Oj, jag har ingen lampa på. Ganska basic, inte för stort, inte för litet. Stor dusch dock, går hela vägen dit. Som man kan använda på. Fan, här skulle du kunna ha ett badkar. Men ja, jag har haft badkar. Tyvärr inte än. Är du en människa? Gillar du att bada eller? Ja, det gillar jag. Vi har ju en jacuzzi i omklädningsrummet. Just det. Så den används ibland i alla fall. Normal hall också, egentligen. Ja, ingen större att säga om det. Nej. Lade en kabel. Här går ju rakt över till... Kabel här va? Ja, till gaming-setupen här. Här blir också en del tid. För att säga. Det blir det va? Det är bra kom här. Vad spelar du då? Warzone kör nu COD mest. Okej. Okay. Det är det som är roligt tycker jag. Det FIFA och grejer, det är inte mycket riktigt. Är ni många som lirar i laget eller? Ja, det är det. Många unga och många utav de äldre också som kör faktiskt. Okej. Okay. Så det är kul. Bra sammanhang liksom. Vem är, skulle du säga, bäst? Ja, efter mig så får jag väl säga, inte spela med alla men... Ekström tror jag är bra. Elias Ekström. Spenderar mycket tid där så. Faktiskt. Så mer en nörd än bra. Alltså. Faktiskt. Lyssna på genomgången. Åh nej. Får du inte säga något förut? Va? Jag säger aldrig något förut. Let's go! Vad fan sen?
När man pratar med folk om dig här, en grej som många verkar vara överens om är att du har en väldigt avslappnad personlighet. Mm. Vad tror du att det kommer ifrån, trots att du är i ett ganska utsatt läge just nu med mycket strålkastarljus på dig? Ja, men jag försöker alltid vara lugn. Eller jag har ju alltid varit lugn tror jag, hela mitt liv. Lite trött ibland också tror jag. Så här, det kan vara den utstrålningen som man får ibland tror jag. Mm. Så att det är nog det också. Alltså liksom jag har liksom, ja, men alltid varit lugn egentligen. Det är det som är liksom, som är så nog är själva grejen. Kan du inte släppa in oss så att det ser bra ut på kameran? Här skjuter jag. Får man köra med tuggummi om man har kört i OS eller hur är det? Inte i det. Hallå. Kommer inte. Fan, körde helt träning utan tejp på benskydda. Vad som händer? Fan. Är det farligt nu att köra mick eller när det är PP? Ja. För idéer tänker jag. Nej. Det är ju värre om någon skulle vara här och filma. Ja, det är ju hund. Ja. Det är det också. Ja, det är det? Ja, han står ju där. Det är det där. Så där körde jag fan en halvtimme utan tape på skydden. Så där. Det är sjukt. Ja, det är sjukt. Märkte inte heller. Hur är du här inne då? Är det så att du brassar igång något här då och då eller? Vad är här? Här var lite kallt med det faktiskt. Ja men titta. Mycket här är ju av tjejen också. Hon är här och ja, ofta också. Fullproppad kyl. Plötsligt max och lite allt möjligt. Så att, är det fullt oftast. Så sover de också ganska tråkigt men det är här så bara sover jag egentligen. Så. Det är ingen större grej egentligen. Så en golfbag i hörnet där också. Golfbag, ja. Så blir den också. Ja. Det gillar jag. Golf är kul också. Gör det? Ja, men det kör jag ofta faktiskt. Ja. Vad har du för handikapp då? Har nu 10 nu kanske. Okej. Okay. Kanske inte stämmer helt. Kanske har 14 ungefär. Om du frågar mina kompisar. Men. Så det är fin bag. Ja, det gillar vi. Fin cover. Det är det. Jag tänkte att vi skulle ta och kika lite på den här. Japp. För det är ju väldigt många människor i Sverige som har sett det där målet nu. Mm, exakt. Jag kommer ihåg att jag såg min kamrat där till höger där. Mm. Men jag kände mig, nej, pass inte han. Vad sa jag att de stod ju ganska mycket still där. Så jag kommer ihåg att den backen till höger om mig, han var ju inte så himla delaktig egentligen. Nej. Så fort jag såg att jag fick runt pucken eller runt den där nummer 5 där. Då var det ju, ja då så bara tänkte jag, snabbt skott bara. Mm. Så kom den in där egentligen. Instinkt bara. Ja nästan, ja, typen då blir det ändå. Mm. Att det blir som först toe-lag och sen backhand. Det är bara kom automatiskt tror jag. Mm. Men det tänkte jag inte på. Det såg jag liksom nu då efteråt här att det blir backhand och det var inte riktigt tanken heller tror jag. Nej. Så det var bara, ja men instinkt egentligen tror jag. Vart snyggare. Sa du? Ja det varit lite snyggare. Ja det, lite, ja, det blev faktiskt. Ja. Här har vi balkong. Används inte nu så mycket. De här står här när man har hämtat massa jävla clean rings som inte orkar bära. Shoppa, men du har inte meningen att man ska lämna dem här. Jo, egentligen är det, men har inte fått tillbaka dem än. Ingen som har sagt det till dig? Nej. Här har man, det här är faktiskt lite segt. Det måste när man testar och sitta här. Ja, just det. Så kan man inte se, alltså, det är lite tråkigt faktiskt. Utsikten rakt in i... Ja, alltså, det är ju lite negativt. Man får faktiskt. Hålla, om man håller upp kameran. Ja, då kan man se, va? Nej, men här bor det väl bra? Ja, perfekt i hallen, så att det är inget... Ser du hallen eller? Nej. Nej, tyvärr inte ser inte hallen. Så jag har inget... Då ska jag haft ett fönster där. För den är ju åt det. Ja, det är ditåt hallen. Ja, så den är hållet där då. Ja! Oj. That's probably going right here. Are you mic'd up? No. Actually? Or... Yeah. You could have told me before. No, that's a fun part.